hejsar och välkomna till en video där jag förklarar allt. För det är så här att för 2 veckor sedan så tränade jag dressyr och kände bara nej, jag vill inte sitta och hålla på med det här. Så jag vill inte sitta och rida, alltså och lära ut och rida som en ung häst. Alltså den sorts ridningen är att lära en häst. Och det har jag ju känt innan, alltså för att Havre har ju varit, han har ju haft pälsfällning, så han har ju varit lite, vi började träna tölt mer och då blev traven sämre, för att det brukar ju bli så ibland när man tränar mycket på en gång. Så att vi dressyrtränade och han var liksom väldigt känslig och det har han ju varit nu med pälsfällningen, så att det är inte så konstigt att försvinna sen. Det har redan blivit bättre. Och då kände jag nej, detta är inte vad jag vill göra. Och sa det till min dressyrtränare och började känna så här igen att nej, jag har väl nog inte den sortens häst som jag som möter det jag vill göra, och det har ju ingenting med honom att göra, utan det är ju jag och vad jag vill, och bestämde mig då för att sälja igen, och jag gjorde ju samma sak förra året. Men jag tänkte att vi ska reda ut lite om det här med säljning och eventuellt ny häst och allt sånt. Jag tänkte att jag kan börja lite med bakgrunden till varför jag skulle vilja sälja. Och jag har ridit islandshäst nu och ägt islandshäst i 5 år. Och köpte islandshäst för att jag hade ett halvblod som var väldigt tittig och väldigt... Hon märkte liksom om jag blev rädd så kunde hon säga, oh bra, då kan jag bli rädd där nästa gång också. Och det gjorde mig väldigt rädd. Hej Eskil. Det gjorde mig väldigt rädd, så att till slut vågade jag liksom inte, jag vågade inte rida i vid ingången för att jag var rädd att hon skulle kasta sig, jag vågade inte rida ut och så. Och då kände jag att jag vill ha den lugnaste hästen som finns, jag vill ha en häst som man, som jag bara kan typ få tillbaka glädjen i och bara kunna liksom typ rida ut på långa tyglar. Och då hittade jag Fia, som var en fäbromshäst. Och så redde jag henne i 2 år och sen kände jag att nej, nu vill jag liksom ha en häst med som jag kan tävla. Och liksom kunna lära mig, alltså tävla på lite högre nivå så. Och provade hästar och hittade ingenting och sen hittade Havre. Och kände att men det här är en häst som har potential. Han var ju väldigt fin redan då. Men jag tror inte jag förstod riktigt hur präglad 5 gånger han var. Och hur jag ville, alltså hur mycket jag ville mer rida dressyr. Men vi jobbar ju på och jag kände många gånger att man är... Alltså jag vill ju hellre sitta på en häst som har en annan form av galopp än vad Havre har. För att Havre kan ju absolut galoppera både på volt och på 4-kantspår. Men jag vill nog kunna samla mer än vad han kan. Och jag har ju diskuterat länge om det så här att ja, men han kan om han får... Kanske han kan om med rätt träning om några år. Eller så kommer jag aldrig bli nöjd för att han... Det är inte snällt mot honom heller eftersom han är en 5-gångshäst. Med han har pass och han har lätt för sin pass. Så därför så... Kanske det är dumt av mig att sitta och pressa honom och liksom tänka att men han kommer kunna galoppera som en 3 gånger när han kanske inte har förutsättningarna för det. Och det är väl där det ligger i att han är en jättefin islandshäst, och för den som vill ta fram tölten och som kan nöja sig, men som kan liksom vara nöjd i att den här galoppen som han har, den är liksom, det räcker. För att han galopperar jättefint på ovalen, hela ovalen galopperar han. Han galopperar på 4-kantspåret, men den sortens galopp jag vill ha, den finns inte riktigt just nu. Det kan hända att det finns så att rätt person kan ta fram den. Så det är grunden till varför jag vill sälja. För att jag vill nog ha något mer dressyrigt. Och om det är en 4 gånger eller en 3 gånger, det vet jag inte. De allra flesta frågorna handlar om varför, och det har jag ju förklarat. Och sen har jag fått mycket förslag om att lämna honom på träning, för att det är jätteskillnad. Och jag tror också att det gör jätteskillnad. Men jag vet inte om, för om vi tänker så här, om vi ska lämna på träning så är det att det kostar, alltså nu tar man siffra 7000 i månaden. Så absolut, jag tror så här att den galoppen jag vill uppnå är jag inte säker på hur lång tid det skulle ta. Och absolut, man kan åka till en tränare och fråga så här att de har honom en månad och sen bara, eller en vecka eller någonting, och bara, ja vad tror du, hur lång tid tror du det skulle ta? Men då får man också tänka så här att det skulle kosta mig, nu är det bara en siffra 7000 plus stallhyran för att få kvar boxen. Det skulle kosta mig 11 000 i månaden nästan. Och, nej, nu gör jag 9,5. Och då känner jag så här att, alltså absolut att han hade blivit en bättre häst och finare häst. Men
Nej, jag känner att lämna på träning, det är inte riktigt. Nej, jag känner att jag vill... Nej, känner jag. Och absolut att det hade skjutsat honom väldigt bra. Och skjutsat honom. Hade gjort det väldigt gott för honom. Men... nej. Nej. Ett annat förslag jag fått är att lämna in på försäljningsstall. Och... Havve är en häst som... han är en känslig häst så att han vill... Men när man gör grejer så... Man kan liksom inte bli arg på honom, men man kan inte trycka ihop honom. För absolut, han hade gått där, men han är lite känslig. Så att jag tror att för att lämna på ett försäljningsställ, det gör du ju ofta för att du... alltså man har ju en tidspress, att man vill gärna ha sålt hästen. Du lämnar inte på försäljningsställ med tanken att hästen ska stå där flera månader. Utan du kanske lämnar hästen för att du tänker att den ska bli såld. Och för att den här personen har en massa kontakter och kanske kan hitta liksom rätt snabbare. Sen absolut att man kan lämna bort och för den, de rider till den lite och sen så säljer de. Men jag känner att jag är rädd att för första, absolut det är så rörigt. Absolut att jag hade kunnat vara med och liksom så här, vem som får alltså, vara delaktig i köp och provridningar och så. Men jag är rädd att, att man hade tryckt ihop honom för att få honom flashigare och sen så sålt honom där och så hade han inte varit lika glad. Så att jag kommer att sälja själv. Så. Men sen absolut att det, om det är någon som känner någon som skulle vara intresserad så absolut att jag tar gärna, jättegärna emot tips och så. Men jag tror att han, nej jag vill sälja själv, jag känner det. För lämnar man bort så ska man ju ändå, då ska ju de som säljer ska ju absolut ha en del av det jobbet de gör och sen så kostar det att ha dem där och då känner jag att de pengarna tar jag i så fall från att köpa nästa hästpotten och då vill jag hellre ha att jag säljer honom själv. Spara in de pengarna. Ja. Om man ska prata... eller så här. I måndags, idag är det fredag, red jag och han var så fin. Och på träningen lördags han var riktigt fin. Alltså han har börjat hitta traven igen. Vi kunde till och med börja liksom på en... Samla lite, för vi har jobbat jättemycket lösgörande för att han ska liksom slappna av och så. Och nu kan vi börja jobba samlande i traven att man... Alltså en öppna är ju att du öppnar spåret och du flyttar ut det är väl innerbenet så att du hästen går på tre spår. Det är ju för att samla. Och det gjorde vi ju inte riktigt, men vi gjorde att han skulle börja mot att samla och han var superduktig både i galopp och i trav. Och då kände jag så här, alltså den arbetsviljan han har och den mjukheten, alltså han är väldigt han är känslig på det sättet man vill ha en häst känslig. Han är inte så här att han bara drar och sticker utan han är liksom att flyttar du tänker du skänkelvikning och så flyttar du lite så här, så gör han en skänkelvikning. Du behöver aldrig be två gånger. Så att den sidan jag bara, alltså den sidan kommer man ju inte hitta i en annan häst som har just det. Och det är så synd för just det är det galoppen. Och antingen så får man ju sänka kraven så får vi bara känna så här, nej jag sänker kraven och nöjer mig med den galoppen som är. Men jag är nog inte sån. Tyvärr. Så att hjärtat är ju så här, nej han... Du ska ha kvar, just för att han, det är ju Havve liksom. Men hjärnan är väl såhär, Så att jag vet inte så här om jag ska ha mig en 3-gångshäst eller en 4-gångshäst. Eller en 5-gångshäst som typ inte tränar i pass alls. För just för att köper man en 4-gångshäst så är ju risken att man får travtakt. Och jag har hört att travtakten är ännu svårare att märka än passtakten. Och jag har lärt mig passtakten nu. Och så tänker jag så här, tänk om jag köper mig en 4-gångare. Kan jag ändå bli nöjd? Kommer jag ändå känna efter att det där var det jag ville ha? Eller är det så här att jag ska skaffa mig en pony? En övervuxen pony som kanske är sådär över 1,50 eller 1,48. Så. För att jag vill inte ha en stor häst. Jag blir skrämd av min förra stor häst. Och jag vet att det ligger väldigt nära när det väl är. Jag har ju tagit in hästar. Jag är med i insläppsgrupper där jag kan känna att jag tycker det är obehagligt om de, till exempel, man tar in dem 10 minuter för sent och så är de liksom lite hispiga. Så att jag vet att det kommer ganska nära. Därför behöver jag ha en väldigt, väldigt snäll häst. Som här. Som man bara så här. Igår tog in honom 10-8 på kvällen. Då står han själv och har sagt stått själv i 1-2 timmar. Och han står längst ner och betar. När jag kommer han springande. Men sen så står han och så går vi och så lunkar vi liksom in. Och det är guld värt. Det är så viktigt att ha en snäll häst. Och speciellt för mig som är amazing. Så jag vet inte om jag ska kunna nöja mig med en, för den galoppen jag vill ha. Alltså det handlar inte bara om galoppen, men den samling jag vill kunna göra på en häst, jag är inte säker på att det går på en 4-gångare om jag nu inte kör på mig en superdyr 4-gångare och det finns det ingen budget till.
Så att om jag ska ha mig en tre gångare, om det är så, jag blir nöjd. Jag tänkte i alla fall att jag ska provrida. Nej, nej, jo, nej. Jag ska se om jag känner några som har kanske någon högre ponny eller liten storhäst som jag skulle kunna prova bara för att känna, är det det här jag vill ha? För jag har ju fått rida Stirre och det var ju jätteroligt. Han är ju väldigt, väldigt, väldigt fin fyra gånger. Eller han är väl inte 4,5 tror jag. Men han är ju inte passträn eller någonting. Så att det hade varit väldigt trevligt att rida en sån häst. Men jag ska prova lite, se om det har någon som jag känner som jag kan prova en häst bara för att få känna liksom, är det det här jag vill ha? Och lägga ut här på någon igen. Så får vi väl se vem som vill ha. För han är en fantastisk häst. Alltså, och jag säger så här, jag är inte så duktig på tölten och för någon som kan det så är han ju jättefin. Och han är jättefin nu, traven är ju superfin och galoppen börjar komma. Men som sagt, om det kan möta min vilja, det är ju frågan. Så det handlar inte om Havve det här handlar om mig. Att jag vill rida på ett annat sätt än vad jag tror att han kan. För det är då syret där i grunden. Och jag tror att detta var allt. Jag hoppas jag inte har glömt någonting nu. Och jag kommer att berätta för er såklart hur det går och ni kommer att få vara med och sen när det eventuellt om han nu blir såld och med provningar. Och så här, jag får lov att ändra mig om jag vill. Jag får lov att känna att nej, han är kvar. Jag har inte bråttom att få sålt. Jag vill hitta rätt person till honom för han behöver en person. Han vill ha en ryttare som är lugn men liksom ändå vet vad man vill. Så har någon som bara så här, säger till vad han ska göra, då tycker han det är skönt. Och menar, vem vill inte ha en häst man kan bestämma sig över? Så att ni kommer få vara med. Och jag kommer uppdatera er. Och har ni mer frågor så är det bara att ställa dem. Och glöm inte att följa på Instagram. Islandshästbloggen. Och även på Now på bloggen, den vanliga bloggen. Och jag länkar det här under så det är bara att gå in och kika. Tack för att ni tittat. Hejdå!